Den här ANT-lektionen. Tack. Idag är det jag som är huvudtränare och Marita min medtränare. Vi har vissa regler när vi kör ANT. Vilka är de? Pernilla? Kommitté. Någon annan? Emma? Lyssna. Delta. Och den sista? Erika. Räck upp handen. Varför har vi de här reglerna? Camilla? För att man ska visa respekt. Har vi de reglerna någon annanstans? Har vi bara dem på ANT-lektionerna eller har vi dem någon annanstans? I klassrummet. Ja. Jättebra. Vi ska ta presentationen idag med att vi säger vårt namn och någonting som vi är bra på. Jag heter Bitte och jag är bra på att skratta. Mm. Och jag heter Marita och jag är bra på att dansa. Jag heter Evelina och jag är bra på att rita. Jag heter Camilla och jag är bra på badminton. Jag heter Pernilla och jag är bra på att rida. Jag heter Emma och jag är bra på hästhoppning. Jag heter Erika och jag är bra på bobla. Jag heter Hanna och jag är bäst på att vara mig själv. Jag heter Emma och jag är bra på att prata. Jag heter Julia och jag är bra på friidrott. Vad gjorde vi förra lektionen? Vi tränade rollspel. Vi tränade rollspel. Vilken färdighet tränade vi? Att stå mot grupptryck. Jättebra. Kommer ni ihåg någonting, vad vi rollspelade om för någonting? Ja. Ja, att Pernilla, Camilla och Julia rollspelade om att snacka skit. Vi hade ett rollspel till. Hanna och Emma skulle till vandringen. Så frågade de om Erika ville hänga med. Men då sa hon att hon skulle ut med sin hund. Hon fick egentligen inte. Hon fick inte åka till vandringen. Mycket bra. Gjorde vi någonting annat? Vi presenterar varandra. Ni hade ju hemuppgift till idag att träna på färdigheten att stå mot grupptryck. Är det någon av er som har kunnat träna den färdigheten? Emma? Ja, mina kompisar frågade mig ifall jag ville cykla med till Vellinge. Och jag fick inte för mina föräldrar så jag sa att jag skulle rida. Dagens lektion ska vi ha färdighet nummer 36, att försvara en vän. Och då vill jag att Evelina ska börja läsa första meningen. Ta reda på om min vän har fått problem. Fråga om min vän vill bli försvarad. Bestäm när jag ska försvara min vän. Försvara min vän. Tack. Då undrar jag så här, hur kan man göra? Vad innebär det? Kanske mer att försvara en vän, Hanna. Ja, att ta parti för någon i ett gräl. Bra. Något annat? Ja, man kan försvara sina syskon. Till exempel när det var snöbollskrig så kastade många på en av mina syskon och så försvarade de. Bitte och jag ska visa en förebild på dagens färdighet att försvara en vän. Och då kommer vi att vara tonåringar. Och vi träffas ute i rasthallen. Och vi har precis haft biologiprov. Hej! Hej! Hur gick det på provet? Det gick skitbra. VG plus. Alltså det är nästan ett MVG. Skitnöjd härligt, är jag. Härligt. Ja, det gick bra för mig också. Ja, vad kul. Det var skönt. Jätteskönt. Ja, men du Sara, 2 rätt. Hon måste fan ha hål i huvudet. Alltså. Så kast. Nu står hon och pratar skit om min kompis. Jag kan inte fråga henne för hon vill att jag ska hjälpa henne. Utan jag bestämmer direkt själv att jag säger till Marita. Alltså, ja, men jag gillar inte när du står och snackar skit om Sara på det viset. Vet du inte att hon har varit sjuk hela veckan?
Nej, jag hade faktiskt ingen aning om det. Nej, hon har faktiskt varit jättedålig. Okej, ja, då är det ju förklarligt. Det var dumt av mig. När kan ni försvara era kompisar? Eller har det varit situationer där ni skulle vilja försvara någon? Där ni har känt att här skulle jag vilja gå in och försvara min kompis? Camilla? Ja, om någon snackar skit om oss. När man snackar skit om någon, ja, absolut. När det är två som bråkar så går man mellan dem. Försvara däremellan, ja. Försvara till den här syskan. Ja. Är det någon som har känt att jag skulle vilja försvara en kompis men inte vågat riktigt? Emma? Ja, på idrotten när Erika inte kom över bocken. Vad hände där? Det var någon som snackade skit om henne. Okej. Okay. Så det hade jag velat försvara. Men du vågar inte riktigt där? Nej. Okej. Okay. Skulle du vilja rollspela då? Ja. Ja, vem vill du ha med dig? Erika och Hanna. Erika och Hanna, ja. Då kan ni följa med bitte ut. Okej, Emma, det är du som huvudaktör. Ja. Och du ska försvara Erika. Och då får du fråga Erika. Om hon behöver hjälp. Om hon behöver hjälp. Och sen bestämmer du därför. För att försvara henne. Precis. Och det är viktigt att det blir ett lyckligt slut. Och det är jag så förlåt till Erika. Okej. Ska vi prova det? Ska ni ta och jag träna en gång? Ja. Varsågod. Då vet ni att nu när de är ute och tränar sitt rollspel så ska vi ha observationsuppgifter. Och då vill jag att ni tittar på olika saker och säger någonting som är positivt efter de har spelat upp sitt rollspel. Var det okej? Okay? Då vill jag, Evelina, att du tittar på huvudaktören och just nu är det Emma. Du tittar på Hanna. Du tittar på Erika. Emma får titta på kroppsspråket och du ser så att de följer stegen. Nu befinner vi oss i gympasalen. Det är så att Emma, det är huvudaktör, och hon ska försvara Erika. Lilla skit, klar inte den lilla bocken. Loser. Eller hur var hon taskig? Jag förstår inte varför hon gör så alltid. Jag vill försvara min vän. Det var inte så snällt gjort. Nej, och hon kom inte över bocken. Men hade du själv tyckt det var kul för någon hade gjort så mot dig? Nej, det var kanske lite dumt. Jag tycker du ska säga förlåt. Okej. Förlåt, det var lite dumt gjort. Okej. Det var ett utmärkt rollspel. Tack. Nu är det så att vi har observationsuppgifter. Vi har tittat noga på när ni rollspelar. Men först vill jag fråga Erika, hur kändes det att bli försvarad? Bra. Kan du säga någonting positivt om Emma? Ja, att det var bra att hon försvarade mig. Bra. Vem tittade på huvudaktören som var Emma? Evelina? Ja. Vad gjorde hon som var bra? Hon försvarade Erika. Och det gjorde hon bra. Camilla hade? Hanna. Det var bra att du pratade tydligt högt. Pernilla, du tittar på? Ja, Erika, det var bra att man såg att du var ledsen. Då kommer ni att få detta som hemuppgift. Och Emma, du ska kanske särskilt tänka på att när du hamnar i sådana här situationer att du vågar säga ifrån. Och vågar försvara dina kompisar lite mer. Det är bra. Och ni andra tänker på till nästa vecka att hamnar ni i någon sån här situation så vill jag gärna att ni skriver ner det. Tar med er det så att vi kan diskutera det nästa gång. En återblick på dagens lektion. Vad har vi gjort för någonting? Emma? Rollspel, ja. Erika? Vi har lärat. Bra, Pernilla? Vi har presenterat oss. Nej, det var det. Det var samma, okej. Okay. Som vanligt så avslutar vi lektionen med en kärleksrunda. Och den kan gå till på olika sätt, men idag så ger vi varandra varsin komplimang runt som vi sitter. Och jag börjar ge till Bitte. Bitte, jag tycker du är en superbra kompis. Tack. Evelina, jag tycker ditt hår är jättefint. Tack. Fin färg. Tack, men jag tycker du är en jättebra kompis. Tack. Han är en jättebra kompis. Tack. Emma, du är jättebra på rida. Tack.
Erika, du är jättesnäll. Tack. Hanna, du är bra på att vara själv. Tack. Emma, du är alltid glad. Tack. Julia, du är min bästa kompis. Tack. Marita, du är jättebra lärare. Tack så mycket. Då vill jag önska er en trevlig helg och så avslutar vi denna lektionen. Tack så mycket. Tack. Salsa, the cha-cha, the limbo, the foxtrot, and even the tango. With ladies and girlies, with mommies and babies, and DJs can play this, cause it's on their playlist. And on my journey through all of these